Det känns som att jag är född på 80-talet nu när jag exakt har den här kroppsen, mitt på huvudet och en jeansskjorta och bara senare! Och en wild and crazy ögonskugga. Gud, du ser mycket mörkare och fulare ut i kameran än i verkligheten. Åh nej. Skitsamma! Hejsan allihopa och välkomna till en ny vloggvideo. Jag har förresten klippt topparna, vad tycks? Det känns det vara som mer, I'm looking fresh liksom. Med lite mer fylliga toppar. I like it, like it. What do you think? Men, vad är nytt sen sist, undrar ni? Och jag med. Idag är det i alla fall torsdag den 2 mars. Och vet ni vad den 2 mars betyder? Fanny fyller år! Yay! Vad fyller hon ens? 22. Oh my god. Och jag fyller 24, fast i maj då. Men alltså, oj. Börjar bli lite väl. Så, vi ska på kalas ikväll. Men nu ska jag faktiskt äntligen spela in min Stockholms Howl. För att jag hade ju spelat in den för skitlänge sedan. Men sen höll jag på att dö när jag skulle redigera den för att jag var så ful i den videon. Jag hade gjort en rejäl make-up miss och jag tänkte bara, alltså jag kan inte ha det så här. Jag tänkte bara, jag kommer få så många kommentarer och nej, jag orkar inte. Så det är bättre att göra än ni. Och på tal om Stockholm så ska jag kanske dit nästa vecka igen. Yay! Ja, men jag vet inte hur länge, för egentligen har jag så här. Det är egentligen så här en frukostgrej jag vill fara på. Och sen är det egentligen dagen efter så har jag så här utbildningsgrej med min nätverk. Eller ja, det var någon slags utbildning, men jag var väl mest sugen på det där med AV. Nej, men då är det ju här med att det är ju viktigt att ha någonstans att bo under den här tiden. Jag försöker få med Isak, bara, kan inte följa med? Så kan vi bo hos hans brorsa. Ja. Det vet jag inte hur det går liksom. För det blir så himla mycket dyrare för Isak att flyga än för mig. För jag kan ju åka på ungdom, men han är en vuxen människa. Så för han kostar det typ så. Men minst 2000 i alla fall. Och för mig kanske 1000. Okej, det var inte så stor skillnad. Men ibland, ja, väntar man nog länge så kostar det typ 4-5 om man inte är ute i tid. Och det är vi ju inte, så det kan ju hamna på något sånt också. Men annars så funderar jag på, alltså förra gången när jag och Fanny var i Stockholm, då hade jag ett samarbete med Great Days. Så jag hade bokat via deras sajt. Och då tog vi den här bara spa-weekend i Gamla stan. Och det var ju vi skitnöjda med. Alltså det var så mysigt hotell, det var ju som en liten så här gammaldags stil. Man kände verkligen bara, åh, Gamla stan. Och varken jag och Fanny hade varit i Gamla stan skitlänge. Typ sen vi var 5 eller något. Nej, jag menar 12. Jag tänkte på att det gick i 5:an. Ja, så... Ja, vi var verkligen så nöjda med det där paketet som vi bokade där. Så det är ju ett alternativ kanske att boka igen via dem. Men ja, så i samarbete med Great Days så vill jag verkligen tipsa er om deras sida. För det är ju inte bara så här hotellvistelser, spa weekends, utan de har verkligen allt. Perfekt att ge bort till en älskade eller köpa till sig själv. Nej, men de har alltså... Jag kan länka till deras sida i beskrivningen. För det är så här helikoptertur, alltså det finns verkligen så här extrema grejer. Men sen finns det ju som billigare grejer på typ vinprovning, blaha. Eller just, jag kan också länka till just paketet som vi valde, det här spa weekend i Gamla stan. För det fanns så här pool på hotellet så man kan verkligen bara spa-bad med sin älskling. Men sen så kan man ju göra som jag och Fanny, typ så här fest och shoppa också. Ding! För frukosten var goals. Både jag och Fanny tyckte det var hur bra som helst och vi vill fara igen. Och, men ja, jag vill ta med Missa också och bara, Issa, vill du fara på en spa weekend? Men i alla fall så har Great Days 800 olika grejer och 10 olika kategorier. Så tyck verkligen att ni ska spana in. Som sagt, jag länkar det nere så kan ni checka in om, för det jag tycker att, alltså när jag fyller år, då ska jag önska mig någon sån här upplevelse för att jag tycker att det är värdare än att få en grej. Ja, det är liksom som så här tips. Ja, Fanny vill ju året, så jag tänker bara, jag kan tipsa om födelsedagstips idag. Så jag känner så som i valet och kvalet här nu att om jag ska åka till Stockholm igen nästa vecka, har jag råd? Typ inte, så det är väl det. Så det är liksom så här funderingen just nu. Jag tror det är nästa torsdag? Eller är det onsdag? Vi får se hur jag gör. Men annars då? Vad händer i livet liksom? Jajamensan. I tisdags tog vi en roadtrip till Umeå och hälsade på Julia Alicia. Och det var ju kul som alltid. Vi gick på stan lite grann, lunchade, sen var vi hemma hos dem och jag fick se deras lägga för första gången. Jag har inte gjort det än. Och den var så fin. Alltså det är verkligen så här spraytans hus. Man ser så här hissen och allt, bara, oh my god, hissen talar av sig själv.
ja, den är helt nytt. Så allt helt nytt, drömmen. Och stor och ljus, fin lägenhet. Sitter den här, har inte ens en fucking hiss i den här lägenheten. Ja. Och sen åt vi på Pinchos. För Uma är faktiskt två Pinchos. Så den här gången åt vi All In hem. Och ja, det var gott som vanligt. Och vi provade även på efterrätterna. Men jag kan säga att de var inte lika goda som varmrätterna. Och längtar tills det ska komma till skäll. Men sen var det typ ett helvete på vägen hem. För det snöade så himla mycket den där dagen. Alltså ni ska se hur mycket snö vi har nu igen. Gud ändå. Vi så läst trodde jag att det var vår. Åh, oh, spring feelings. Men nej. Gud, knulla en i arslet. Oj, förlåt. Ja, men nu är det i alla fall mars. Då känns det som. Ja, men nu närmar det sig. Våren är inte allt för långt borta. Vi har snart överlevt ännu en till vinter. Och sen, alltså jag har rensat så himla mycket i min garderob nu. Och bland sminket och allt. Jag kände bara panik i typ i min walking closet. Alltså, det var helt enkelt kaos. Jag kände alltså typ så här. Pinnen som man hänger grejer på, den är typ såhär vikt, så den håller på att lossna. Jag bara, åh gud, fick panik. Så igår, alltså jag rensade så mycket, jag fick så mycket jordbär ner, massa skit i förrådet. Så nu har jag bjudit in till Sandras klädparty typ. Kom och hämta det ni vill ha, liksom. Jag tror fan att Julia Alicia ska komma imorgon, för då är det fredag. Så! Men nu tänkte jag faktiskt spela in Stockholmsvideon där och sen ska jag slå in Fannys presenter. Fast det suger för det är två grejer som inte kommer komma. Jävla skit. Alltså jag vet inte, jag fick någon, alltså jag beställde en grej från Nelly. Och då fick jag någon slags, ja, jag tänkte helt enkelt bara, ja men man kanske inte behöver betala extra för frakten. Det kanske inte kommer det ena vecka. Nej, såklart. Man måste, alltså det är som att ska man beställa från Nelly så måste man alltid ta express. Sug. Alltså det hann ju såklart inte komma. Och så har jag faktiskt en ögonskuggspalett som jag köpte från alltså någon konstig sida liksom. Jag har aldrig typ beställt. Alltså jag har beställt från England en gång tidigare tror jag när jag var ung. För två år sedan. Men nu gjorde det igen och det tog ju fan rolig tid så det vart också fucked up. Men jag köpte i alla fall en palett. Jag kan ju säga det här nu för det här kommer komma upp i efterhand. Jag köpte en palett från Huda Beauty. Jag vet inte om det heter. Om man uttalar det så men... Den är så himla fin och jag tänkte bara, åh den här vill jag ha, den kostar fan 600 kronor. Jag bara, ska köpa den till Fanny, bara, ah, okej. Men jag har i alla fall 2% jag kan ge till henne. Men, nu ska jag spela in den där videon. Jag försökte, alltså det känns, det är alltid någonting jag glömmer, bara, men just fan. Alltså efteråt, och nu har jag som lagt fram grejerna, jag tror att jag köpte det, men känns ändå som att det är något jag glömt. Ah, ja. Så, vad tycker ni om håret? Fresh, eller hur? Och lipsen. Feels amazing. De känns ju väldigt naturliga. Det är ju inte så att någon ser mig och bara, oh my god, what have you done, you little bitch? Men det känns som det här läppstiftet var lite väl ljus i den här makeupen. Måste man ändra. Men i alla fall, vi ses om en stund. Se, nu ser min makeup bättre ut i det där gula ljuset. My eyes look blue as fuck. Och läppstiftet ser inte så ljust ut. Ja, alltså jag gillar att ha röda ögonskuggor. Om första gången jag hade det, jag bara, oh my god. Det känns som att jag var typ så kriminell. Bara, oh my god, ska jag ha röda ögonskuggor? Men, oh, I really like it. Känner mig cool. Men kolla hur mycket snö vi har nu igen. Alltså man sitter så här vid datorn och bara, ser inte ut. Och det fortsätter snöa. Oh my god. Så där ja. Done filming for today! Och nu ska jag slå in Fannys paket. Fast det suger verkligen allt inte kommer bli ledsen, men ja, så är det. Jämt. Hatar frakt. Men, jag tänkte, jag har skjutit upp inslagningen till idag så jag kan visa vad hon ska få. Men först måste jag städa, så här blir det ju alltid när jag spelar in, ni vet, det blir lite kaosartat runt om. Och alltså, ni vill inte se mitt vardagsrum just nu. För allt jag rensade igår har jag hett i vardagsrummet. Så, ja. Jag städar och sen så slår vi in. Hej! Sådär, redo för paketinslagningen. Hör ni förresten klockan? Det låter inte lågt. Och man kan säga att jag har hatat den sedan dag ett. Skitsamma. Första presenten till syster Fanny. Och det här känner jag bara, det är ett riktigt wildcard. Alltså jag måste stänga av klockan, jag får panik. Så. Alltså till och med på natten, när man ska sova, så
Sovrummet är ju igenom den här väggen. Man hör klockan genom väggen. Bara tick, tick. Så jävla irriterande. Men i alla fall, första presenten till syster Fanny. Det här är wildcard skulle jag säga. För hon har inte önskat sig det här. Men jag vet bara att jag vill ha de här. Så jag bara, ja, men kanske hon också vill ha dem. Caroline Svedbom, eller heter det? Ja, det är alltså ett smyckesmärke. Och jag vet inte om ni har koll på det. Men det har då verkligen jag. Och det är så fina grejer. Jag vill verkligen ha allt hela tiden. Men jag har ingenting själv. För det är ganska dyrt. Men om ni ser det här så fyller jag år den 9 maj. Önskar mig smycken. Och just det som här är så fina. Okej, ni ska få se. Åh nej, nu har de ramlat sönder. Nej, inte ramlat sönder. Men lossnat liksom från... den här gummihäftande mattan. Ser ni? Så himla fina jag vill ha dem här! Åh nej. Ska jag ta dem själv? Nej. Men jag har jävligt lust. Och alltså, jag vet inte. Men just den här skylten. Din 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 din. Swarovski. Jag tycker att man ser direkt det äkta kristaller. Då, det blir ett helt annat glow. Det, alltså jag känner, ibland tror jag att jag var en korp i mitt förra liv. För det direkt är någonting så här som glittrar och glimmar något så jävligt. Och bara, oh my god, I want it so bad. Jag ska lägga fram den här så hon ser direkt. Bara, oh my god, Swarovskis. För alltså nu känner jag, alltså den här gången har jag köpt för ganska mycket pengar till Fanny. Till, ja. För att varenda jävla jul och typ så här, varenda gång jag fyller år, då är hon alltid över mig. Alltså hennes presenter överträffar jämt. Jag bara, åh, känner mig som en dålig syster. Vad fan, jag måste köpa något fint i Fanny. Så jag hoppas hon gillar de här. Ja, hoppas hon blir glad. Det skulle bli kul att se hennes reaktion. Och så just att hon inte har önskat sig dem, då känns det som att det blir typ extra kul. Även om det är kul att ge något som någon vill ha, men... ibland är det som kul att bara vara lite wild and crazy och bara, oh my god, syster Fanny, du ska få, du ska få. Så vi ska dit ikväll. Jag, mamma Isse och sen hennes killes familj tror jag kommer med. Se, alltså mina naglar, jag tycker det kommer fram mer och mer det rosa. Så nu ser man verkligen att det är rosa krom. De blir som snyggare med tiden. Really like it. Sen har jag ett nytt lite speciellt papper. Men jag köpte bara rusta. För jag tänkte också bara, ja men blomtrenden här i vår. Det ska hon ju även få på paket. Men alltså, åh jag vill inte ha röd ögonskugga längre. Jag ångrar att jag tog på det. Jag gillar det inte. Fan alltså, fan! Vart är saxen nu då? Det ska alltid vara en sån här jävla problem. Jag hade den ju nyss. Jag har lagt den i paketet. Här fan, du får en sax. Får jag hämta en annan? Jag vill inte ha den här fucking skjortan heller. Åh nej. Nej men alltså när jag sitter så här och kollar på mig själv. Då tänker jag alltid bara. Alltså då ser jag så här viewfinder. Och då är, ser man ju nu här. Här öppningen. Och då tänker jag alltid att jag ska sitta så här och bara. Sen ser man typ ett spöke här bak. Alltså det tänker jag så himla många gånger. Så jag blir fan rädd. Det här når ju inte. Gud det här blir skitbra. Kolla. Alltså jag är ganska nöjd faktiskt. Men alltså, oj, nu blir det läppstift på tejpen, men vad fan. Det är omgången. Så, visst var det ganska gulligt papper? Men nu ska jag även ha snör på. Och du köpte det här också från Rusta. Var det rosa eller blå? Jag tror jag ska variera. Åh. Finns det nog värre än sån här jävla plast? Så man gör sig alltid illa. Det är helt jävla omöjligt att man... Oj, så gulligt. Oj, oj, oj. Och det, vet inte om det syns, men det är typ små prickar på den. Sen gör man då the magical shit. Jag har talat om att det finns en sax som typ gör det här automatiskt. Till Fanny från Sandra. Sen är det en grej som hon valde faktiskt den här själv när vi var i Stockholm. Men det är så fint. Smyckes skrin i typ så här glas. Oj, var det brändas. Så, och så värsta diamantknappen. Ja, det här, sånt här vill jag verkligen också ha. Så det här ska hon få mammi. Men vad fan ska det här rymma? Jag har ingen kartong för det här. Ja, hallå. Hallå.
Hur hade du tänkt med kartongen? Vad skulle det vara för kartong till smyckeskrinet? Inga. Jag tror inte det behövs. Men det är ju en knopp där. Sen är det då det här timglaset. Så här, alltså det är bara ett vanligt timglas. Det är ingen ställning, som jag visade i min Howl-video. Utan det är bara cool svart sand. Men det har hon också valt själv liksom. Och mamma, hon valde ett lite mer diskret papper än mig. Vit, svart. Det blir bra. Undrar, ja, men då kan man få det svarta snarare. Happy birthday. So make a wish. Please accept my apologies. Wonder what would have been. Would you have been a little angel or an angel of sin? Some boy running round. Sen har hon fått den här av mig också. Nya Versace parfymen. Så där ser den ut. För den hade hon faktiskt önskat sig och den luktar så gott. Jag vill också ha den här. Jag tar allt själv. Ja, men den har som verkligen en, jag kommer inte ens ihåg exakt hur den luktade, men jag tror det var som väldigt bara fresh and stylish typ. Så den ska vara mig. Klar! Men det har varit ett stort misstag. Den här är på fel sida. Procenten skulle vara på undersidan. Men det blir nog bra. Nu måste jag städa här igen. Alltså det blir evigt städande när jag har varit framme. Så jag funderar på om jag ska gå på promis efter jag städat. Det återstår att se. Jag måste ladda kameran, säger jag. Hur kunde det här hända? Slut på det. Vi hörs om en stund. Vet ni vad? Jag hämtade nyss posten och den hann komma! Sminkpaletten! Okej, nu ska vi kolla på den. Men gud. Välpaketerat. Kolla! Så fin! Men den är som tejpad och sådär. Jag vågar inte öppna den nu, men jag kan filma den sen när Fanny öppnar den. Oh my god, så himla bra. Så, nu ska jag slå in det här också. Så där, can you see me? Alltså, gud, jag har nyss torkat den här spegeln. Nu ser jag ju redan att det är damm igen. Men, nu är jag fan redo för kalas! Yeah! Jag har längtat hela dagen, jag hoppas fan ni blir glad. Ja, gud, jag gillar verkligen avklippta topparna. Kortare, men fräschare och ändå, men ändå långt liksom, alltså, och som fylligt. I really like it. Så, klockan är 17:45, så vi ska fara om, eller okej, om 10 minuter ska vi gå ner i garaget. Va? Så du nå? Okej. Jag pratar inte med dig, jag pratar med mina followers. Och 10 minuter ska vi gå ner i garaget. Och då ska jag ta mamma på hennes jobb och sen ska vi till Fanny och få träffa dumma Theo. Eller hoppas han har varit snäll idag. Han var ganska dum igår. Det kanske var för att jag tvättade han och sen vart han arg på mig. Gud vad jobbigt det var att filma i spegeln. Så där ja, hallå där allihopa igen. Det är Sandra här som fortfarande är kvar på tråden. Ja, nu måste jag packa alla presenterna och sen ska vi dra liksom. Vi ses, men jag kan ju säga att jag kanske inte kommer att filma så mycket på kalaset. För det är liksom hennes killes familj, jag kan ju inte filma på dem. Kan ni vara med på YouTube? Jag är en YouTuber. Kan ni vara med på video? Allihopa, group photo. Nej, det blir liksom pin. Men annars hörs vi när jag är hemma igen. Men jag kanske kan filma på morotskakan liksom. Och fan, jag skulle typ göra någon cheesecake med center. Eller vad det nu var, chokladcenter, cheesecakes med center. Eller något sånt. Vi ses där! Birthday girl! Hey, I'm 22, you're oh so old. Oh my god! Åh gud, han såg ju verkligen god ut, gumman. Mm. Hon är med. Så, de här var ju verkligen fina. Det hämtar papegoj till barn. Hejsan allihopa, nu är jag hemma igen. Oj, ja men nu är jag i alla fall hemma. Helt slut är jag faktiskt. Jag är helt enkelt bara trött för att jag kan inte vakna så sent. Men Fanny vart i alla fall glad över presenterna, tror jag. Hon fick några Puma sneakers som är jättesnygga. Och jag har som aldrig sett dem förut. Eller jo, Fanny hade visat en bild på dem att hon ville ha dem. Jag bara, åh ja, snygga.
Men sen sa hon bara, men de är typ slutsålda i hela alla online-sidor. Men sen då hade då hennes killes mamma hittat dem i Stockholm. Och då hade hon köpt 38 också. Så hon bara, ja men då ska jag lämna tillbaka dem. Och jag bara, jag kan köpa av dem. Så jag gjorde även ett riktigt kap där på födelsedagskalaset. Köpte ett par sneakers. Men sen har jag då varit här hemma och försökt kolla på olika recept vad man kan bjuda på för middag. För på lördag så ska vi ha en mor- och dotterfest. Alltså jag och Emma och våra mammor. För de är ju egentligen... Alltså våra mammor var polare innan vi var födda. Så det är egentligen så vi är polare, om ni fattar vad jag menar. Så då ska vi handla och få oss på systemet och lite så imorgon. Och sen imorgon kommer även Fanny och Julia Alicia för att komma typ någon gång på dagen. För att ta det de vill ha helt enkelt av det jag har rensat ut. Det blir full rulle imorgon. Sen på kvällen är jag förresten bjuden på myskväll hos Ida. Så ja, det blir jättemys. Nu ska jag sova för klockan är typ 11:30. God natt, sov så gott. You're my angel and you're my horse. Det här är sagan om coolaste katten i det långa landet falukorv. Det här är sagan om killen som gräver runt oss och pratar om Babylon. Han kallas Mr. Sh. Han lägger på check innan han sticker. Han är punk, han är Clint Eastwood. Han är bort, han är där. Han är Mr. Cool. Ingen lur, ingen brud, han är över där. Hej, det är fredag. Gud. Klockan är typ 1. Men jag har varit vaken sen typ 7 för jag skulle slåss med mamma. Så jag jobbar sen dess, men jag har inte klätt på mig igen. För alltså, det är ändå en grej. Om man jobbar hemifrån, då känner jag bara, why waste time on klä på sig? Så det är ju lika bra då att göra klart allt innan man klä på sig. Det blir som att sova, vad fan ska jag klä på mig för? Oj, när man hellre kan jobba. Just nu är jag ganska stressad, kan jag faktiskt säga. Och jag har tänkt på en grej. Det skönaste, med att jobba hemifrån, det är att man kan ha hur långa naglar man vill utan att man ser något. Jag vet inte om jag är den enda, nej jag kan inte vara den enda som har varit med om det här. Men om man jobbar med, eller alltså just medelålders män och naglar. Alltså jag blir så irriterad. Sorry, men de fattar ingenting. Fru tror jag fick höra varenda dag på mitt jobb. Kan du jobba med den där naglarna? Kollar de på. Så ska de alltid kolla på gubbarna runt omkring. För att få med sig polarna. Och då stod jag alltid så här. Ja. Vad ska man säga liksom? Nej. Exakt. Du har helt rätt, Leif. Jag kan inte jobba med de här naglarna. Så det är lika bra att du går härifrån. Ha en trevlig dag. Nej, så det ska jag säga. Om någon bara, vad är det bästa med att jobba hemifrån? Jajamensan, man kan ha naglar utan att slippa kommentarer från äldre män. Men fattar ni att jag ska vara irriterad varje dag för att de ska kommentera? Ska jag kommentera hans naglar? Men du Leif, kan du arbeta med dina nedbita, äckliga jävla snusnaglar? Du är för fan en hel jävla general lös under dina naglar. Skrapa ihop så har du fan en dosa. Ha en trevlig dag! Men därför känns det som att här har jag hamnat rätt. Ni förstår mig när jag säger att jag vill ha en nagel. Ja men just ja. Det skulle säga var att jag är ganska stressad. Men solen lyser, jag känner att livet är på gång. Nej men nu håller jag på att sminka mig, som ni kanske kan se. Sen måste jag på stan för att hämta ut paket till en grej på söndag. Sen ska Julia, Alicia och Fanny komma hit och hämta kläderna de vill ha. Så att jag kan få någon slags ordning in the living room. Because it looks like shit. Filmade jag igår? Nej, jag tror inte jag gjorde det. Vilken jävla kaos det är. Klockan 4 ska jag då hämta mamma på hennes jobb. Så jag tänkte att jag får lämna kvar Fanny, Julia och Alicia i lägenheten. Så för att jag måste hämta med mamma då. Och då ska vi på Solbacken för att handla allt till imorgon. När vi skulle ha familj- eller mammamysfest kan man kanske kalla det. Så vi ska köpa mat, alkohol och så. Och sen ikväll så blev jag inbjuden på tacomys hos Ida. Så det ska ju verkligen bli mysigt. Lite tajt tidsplan idag, but that's the way I like it! Och den här luktar inte bra. Jag tror den här är svingammal. Nice and nice to know ya, let's do it again. And we did it all one day, say. Girl, I wanna be more than a friend. Tror ja. Men okej, alltså vi hörs snart. Jag ska skynda mig på city.
Åh gud vad ljus det är, jag ser ingenting. Jag har verkligen otroligt känsliga ögon. Undrar om därför man bor i Norrland ser jag aldrig solen. Och så gör man så här bakom väggen. Gud, jag började grina. Jag skulle egentligen bara säga att nu är jag äntligen klar. Så jag ska helt enkelt gå på stan, hämta ut ett paket, panta. Sen kanske kolla lite snabbt i någon affär. Det kan man väl få göra. Okej, okay, let's go out in the sun! Så, nu är jag hemma. Så fick bara ett deprimerande moment när man provar kläder och så typ om att man är ful i exakt allt. Så då bara fastnade jag så här lite länge. Och jag har fått något gjort egentligen. Jag borde ha gjort massa grejer, men fick en livsdipp. Men i alla fall, nu måste jag försöka piffa upp mig själv. Alltså i psyket. Inte på utsidan. Och ja, för snart kommer Fanny Jury Alicia och ska få ta vad de vill här. Men jag har inte blivit stanna någonting för mamma bara, jag ska sluta tidigare, kom nu. Jag bara, jaha, oh men gud ändå. Så jag måste bara hämta mamma och då ska vi handla. Och sen ska jag tida. Så full rulle på schemat. Men de ska alltså få komma här och ta vad de vill ha. Ja, det är kaos liksom. Så här kan det ju inte se ut imorgon när jag ska främmande. Blå himmel. Nice. Ja, men de borde vara här när som helst typ. Så jag ska väl egentligen göra mig redo för att dra då, nu när de kommer. Så. Mot Solbacken med mammi. Hur ser jag ut? Passar jag bakom ratten? Inte så bra chaufför, men... Alltså jag har inte... Mitt på jävla på hornhinnan. Jag tror jag dör. Ska det vara så jävla typiskt? Man ska alltid få jävla ögongrejer när man kör bil. Mer att trycka det. Det är skillnad på skåpbil och... Alltså jag har tänkt på nu när jag börjar köra bil att jag tyckte det är så jävla pinsamt när man typ står så här i ljus, trafikljus, och så står man så här bredvid varandra, man känner bara att det är ens annans ansikte 2 meter ifrån. Så det blir alltid så att jag måste kolla bara. Och så blir det jättepinsamt, båda kollar bara. Och så vet man inte vart man ska kolla. Alltså är det någon som känner exakt samma känsla? Pinsamt. Och så suger jag jävla däck och har man också. Så är det när man är white trash family. Övergångsställ. Jag stannar jämt i övergångsställ. För det är det lag på, men det är inte så många som bryr sig om det, har jag märkt i dagens samhälle. Att du ska vara koncentrerad eller lite spänd? Inte vet jag. Hur ska man veta det? Ingen aning. Nej, koncentrat. Tror du det? Ja. Men om du då står och står en kall och kvinna då? Ja, då kanske du är utspädd. Här. Drick färdig. Tranbärsdricka. Koncentrerad. Oh, helt slut affären och det känns som att jag har fått tinnitus. Skjuter i mitt öra nästan. Åh oh, nej, nu är jag självskanna. Oh, panik. Jag är sur på självskanningen. Jag är så van självskannare. Nu måste jag göra det liksom. Hej och hallå allihopa. Nu är klockan faktiskt 1 på natten. Oh my god. För jag var ju på affären med mamma. Och alltså, det tog betydligt längre tid än jag hade tänkt mig. Och det kändes bara som om vi var kaos på affären. Måste nog springa tillbaka, fram och tillbaka. Och sen skulle vi ju själv skanna, men vi kom på att vi sug på det. Och sen vart vi så här kollade och så hade vi missat någon vara. Och så vart det pinsamt och gud. Sen ja, då skyndade jag mig hem, packade upp varorna. Och sen var Julia, Alicia och Fanny var här. Och Isak och Alle var här. Så de satt då på i vardagsrummet. Bara, hallå. Men då hann jag bara packa upp varorna. Och sen tog jag mig en massa kläder som var kvar. Så jag tog med det och fort Ida. Eller hämtade upp Emma, fort Ida. Och sen, ja men då hade vi bara cozy night. Det var jättemysigt. Och Ida hade gjort tacos som hon bjöd på. Så
Sen chillade vi alltså liksom i soffan. Och så var det verkligen supermysig kväll. De är så fina tjejerna där. Men nu är jag så hemma. Jag har varit hemma ett tag och typ plockat ur maskin och sånt där som är bra att ha gjort. För imorgon, då är dagen då vi ska ha mammafesten. Så vi ska ju laga middag och sådär. Så det blir mycket att göra imorgon, men det blir sjukt roligt. Men nu måste du verkligen sova. Klockan är typ 1. Oh my god. Så måste man sova till 9. Nej men gud, det kan jag ju inte. Det, jag tänker man måste ha 8 timmar sömn. Ja, vi får se hur jag gör. Men nu ska jag sova i alla fall. Jag hörs imorgon då. Okej. Okay. Godnatt, I love you so much. Bye. You are the sweet.